Sista höstmatchen. Sista höstmatchen, äntligen. Ja. Fast det sista någonsin på Söderstadion å andra sidan. Sorgligt. Ja. Men det är perfekt höstväder å andra sidan. Det är det. Ja, man kommer ju minnas den här matchen. Det kommer man. Säg att du älskar det här vädret. Det gör jag. Det är det bästa vädret som finns. Vad är dina känslor här för att det är sista höstmatchen någonsin på Söderstadion? Det är blandade känslor. Först är jag väldigt laddad för att det kommer bli så jävla, sånt jävla tryck idag. Alltså. Men sen är det också väldigt tråkigt att, jag menar, jag har ju under de här åren som jag har sett Hammarby har jag alltid sett fram emot höstmatcherna. Och jag tycker de här strålkastarljusen och att Söderstadion är så öppen, alltså i luften, det är magnifikt. Det finns inte någon annanstans. Jag har varit i Hamburg, Frankfurt, London och sett fotboll, men det blir aldrig samma grej som Söderstadion alltså. Ja, det känns lite vemodigt men... Ja. Det är bara att köra. Men jag tänker, alltså det är nog magiskt ändå med höstmatcherna, med det här mörket liksom som lägger sig och strålkastar ljuset och man ser regnet i konturerna och så. Precis, nu är det bara att gapa på för sista gången. Så Mattias, du är på läktaren idag. Ja, tyvärr. Hur känns det att behöva sitta bredvid här när laget går in? Det är väl alldeles så bra, man vill alltid vara med det. Jag ska bidra med det man kan, så att, här är det synd. Vad är din känsla för såna här sena höstmatcher när det är mörkt och lite regnigt? Ja, jag tycker det är bra härligt. Lite regn och rusk och lite kallt, men jag tycker det är bra härligt. Och försöka avsluta säsongen på det bästa sättet att göra. Då vill ni hälsa alla varmt välkomna till Söderstadion och kvällens match mellan Hammarby och Trelleborg. Så kan ni läsa lite om hur man kan föreställa Flimmer och sitt eget idrottskönika 2012. Och
domare Johan Karin. Ska vi ge en tjejdagsen lagomställning? Lagkapten nummer 3, Dennis Melander. Målvakt nummer 1, Fredrik Persson. Nummer 4, Peter Augustsson. Nummer 5, Johan Karlsson Kullberg. Och målvakt nästa gäng. Nummer 11, Karl Victor Harris. Nummer 13, Fredrik Persson. Nummer 12, Victor Svensson. Nummer 21, Magnus Andersson. Nummer 22, Ibrahim Corona. Och nummer 26, Jonathan Ass. Tränare till målen, Anders Lindberg. Och för sista gången då ska vi presentera Hammarbys lagomställning här på Söderstadion. Lagkapten nummer 10, Andreas Dahl. Mål nummer 1, Johannes Hopp. Nummer 2, Lydie Persson. Nummer 3, José Monteiro. Nummer 4, Michael Karlström. Nummer 6, Adrian Hussidic. Nummer 7, Christophe Lallé. Nummer 15, Nicolas Legion. Nummer 16, Mikael Brunell. Nummer 23, Kennedy Backes-Jungo. Nummer 26, Thomas Lundborg Kristensen. Han var mycket annars av Lägg, Berhanker och Kavos Vanda.
Kuzovic och in kommer nummer 14, Sebastian Boyacea. Vi är Hammarby!
Greg, you got 7 players leaving the squad, got cleared up this week. How many players is coming in during the winter? Do you have any idea so far? We're targeting 5 to 6 players. That's what we have. You know, we have a pretty good grasp of our squad going into next season, and we're looking at 5 to 6 guys. So are we looking at more people leaving before the also, or because the squad is looking pretty large? I think with 7 guys leaving, that reduces the numbers drastically. And yeah, but if you take in 5 guys, yeah. Oh yeah. Good question. Greg, was the sentimental game for SA? Yes, for everyone. I think it's the fans were amazing. The players were great, and we wanted to have a good sending off for them. And I think it was emotional, and a couple guys got to perform, and it was a nice evening for everyone. And I think, these guys have meant a lot to the club for a number of years, and it's good to send them off the right way because they gave a great effort this year. Ja, Kristoff, sista höstmatchen någonsin på Södertradion. En väldigt historisk match. Hur kändes det att få vara inne på plan och gå in när hela långsidan tändes med bengaler? Fy fan vad coolt det var. Det är bland det mäktigaste jag varit med om. Absolut. Premiären låg ju steget före. Men just att det blev så hela långsidan. Nej, fan. Så man hade gåshud när man gick in. Man känner att det var speciellt. Hur höstmatcher överlag, gillar du att spela dem när det är lite så här ruggigt, lite, man kan glida omkring lite där ute på banan, eller är det bara jobbigt? Alltså, ibland är det bra när bollen studsar, när det blir till ens fördel, då är det kul. Men fan, det är ju jävla joxigt alltså, ni ser ju hur planen är liksom. För varje sekund som gick så blev det svårare och svårare att spela. Ja, vi försökte göra det så bra vi kunde i alla fall, och tyvärr så räckte det bara till en pinne idag. Ja, nu är det bara avslutningen kvar här, och sen så kan man blicka fram mot nästa säsong. Målet nästa år? Nej, det är ju självklart att gå upp liksom. Vi vet att det är en jävligt tuff serie. Det är mycket som ska klaffa liksom, och det här året så hade vi en dipp i somras som verkligen var avgörande för att det inte blev i år. Och minska de dipparna liksom. Försöka, istället för att den blir så djup, så kanske lite så då när dippen väl kommer. För så är det ju varje år liksom. Men sen tycker vi börjar spela ihop oss rätt så bra och få till ett riktigt bra lag. Så nästa år kommer bli jävligt kul. Tack. Tack. Hallå, det var det. Ja, det var ju en anfallare då. Ja, det var José, sista matchen på Söderstadion. Stort bengalhav, mycket känslor. Fansen tycker det är tungt att lämna, såklart. På samma sätt som du också måste känna att det är tungt att lämna och inte få gå in mer på Söderstadion. Vad var dina tankar när du fick gå in här och höra just idag är stark sista gången? Man är alltid stolt när man står i spelgången. Stolt, taggad, tänd. Har jättemycket förväntningar, och nu försvinner det. Nu är det slut. Så det är samtidigt lite tråkigt, men det kommer ta sin tid att förstå det. Men det kommer, om några dagar så kommer man att förstå hur stort det har varit. Om du listar några av dina största ögonblick i Hammarbytröjan, vad skulle det vara då? Här träffar man ju sin debut, första derbyt, Europamatcher och alla gånger man springer ut på Södertörn. Vad är framför dig nu? Fotboll ska spela. Frågan är vart någonstans. Det finns några intressenter som intresserade oss, så att det återstår att se och gäller att välja rätt helt enkelt. Tack för den här tiden. Tack själv. Mycket uppståndelse så här sista matchen, och du fick flera ramsor under den här matchen. Hur kändes det att få
komma in och känna den stämningen och det trycket som var bara för din skull? Fantastiskt, alltså det, jag kan inte beskriva det. Det är gott att beskriva det. Helt, helt magiskt. Magiskt. Du tvingas ju sluta nu på grund av en skada. Vad blir det för dig efter fotbollen då? Plugg. Måste sätta mig i skolbänken. Ser fram emot faktiskt. Och sen så... Jag vet inte vad livet har att erbjuda. Din skada, kommer du behöva träna för att förebygga problem med ryggen? Sådär? Det blir väl operation och sen så är det som vanligt träna. Träna upp det och bara bygga på styrka i ryggen. Så att det ska inte vara något problem. Du gjorde ju ett otroligt avgörande mål för hela föreningen förra året i avslutningen när det bara var 15 sekunder kvar. Och det är vad du kommer bli ihågkommen för i den här klubben och inskriven i historien. Hur känns det att ha en så stor betydelse för Hammarby? Fantastiskt, för att Hammarby har så stor betydelse för mig. Alltså, så att jag ska kunna få lämna ett avtryck här, det är en enorm glädje. Det ger mig mer glädje än vad man kan fatta. Så. För det här har verkligen varit mitt liv. Varje dag. Så inte bara nu sen jag spelat skateboard för A-laget, utan mycket långt innan dess. Så att kunna få verkligen sätta ett avtryck, att kunna bli... Ja, att ens namn kunna finnas kvar här. Det ger mig enorm glädje. Enorm glädje. Vilka är de största ögonblicken som du har upplevt med Hammarby? Jag fick kliva ut här. Första gången jag fick kliva ut på Söderstadion. Det är nog bland det häftigaste jag någonsin varit med. Så du skulle rekommendera andra spelare att söka sig till Hammarby för att få uppleva det? Absolut. Den här stämningen, den finns inte någonstans. Och det vet vi. Vi som fotbollsspelare, vi vet att det här man vill spela. Och med rätta färgerna på också. Tack. Tack. Gilla Flibbens Bayern-filmer. Jag vill se det. Tack.